Vad i ditt liv är du rädd för? När du känner rädslan komma som en klump, som något som dras åt inom dig, tillåt dig att stanna upp i det. Se rädslan som något du är större än. Se det som en förälder till rädslan och att du vill förstå den. Vad vill den säga? Vad har den för budskap? Varför är den där? Istället för att försöka gömma undan den, distrahera dig från den, springa ifrån den, göra dig upptagen med något annat, var vän med den. Var så intresserad av den att du istället försöker förstärka den. Försök att samla ihop allt denna rädsla bär med sig inom dig till en stor klump eller boll. Ta med allt inom dig som hör till denna känsla. Allt du burit med dig som gett dig denna känsla. Alla minnen som är förknippade med just denna känsla rädslan håller inom dig. Vad vill denna rädsla säga dig? Vad har den för budskap? Var kommer den ifrån? Vad ligger bakom ursprunget till dess uppkomst? Var intresserad. Var den mest kärleksfulla, förstående förälder du någonsin kan vara till denna rädsla. Var den förälder du aldrig själv haft. Var den förälder du aldrig själv fått uppleva till denna rädsla. Var den förälder du alltid önskat dig till denna rädsla. Var den förälder som inte fanns där då du behövde det som mest. Som inte gav tröst. Som inte höll om dig. Som inte sa att du var trygg och älskad. För in denna stora boll eller klump in i ditt hjärta. Håll om den där. Håll om den. Känn efter om det kommer några svar till dig. Några minnen. Vad handlar det om? Vad handlar denna rädsla om? Du vet vad du är rädd för. Men varför? Varför är du det? Vad tror du ska hända? Om du vet vad du tror ska hända, ställ dig då frågan, vad kommer hända då?
Fortsätt ställ frågan varför. Vad tror du ska hända? Ända tills du kommer till själva roten av rädslan. Se på rädslan som ditt inre lilla barn. Din oskuldsfullhet. Det barn som aldrig ville något ont. Som hade full tillit till att världen var god. Att alla ville gott. Lyssna på detta barn. Är det ledset? Förtvivlat? Är det argt? Hysteriskt? Är det skräckslaget? Kanske chockat? Håll om det. Trösta det. Ge det all värme och kärlek det behöver som det aldrig fick när det behövde det. Tala om för detta barn att det inte gjorde något fel. Det hade rätt. Det hade rätt att känna som det gjorde. Det var inget fel på det. Det var älskat av moder, fader, Gud. Det har alltid varit älskat av moder, fader, Gud. Det kommer alltid vara älskat av moder, fader, Gud. Det finns inget dömande här. Det finns bara ändlöst med villkorslös kärlek till detta lilla barn. Detta barn som är du. Själva kärnan av dig. Essensen. Lågan är du. Ljuset du är. Kommer minnen tillbaka? Går dit i egenskap av dig själv som moder, fader och trösta detta barn? Tala om för dig att allt kommer att lösa sig. Tala om för dig att du inte längre behöver vara rädd. Det är tryggt. Det är omhändertaget. Det är älskat. Det är inget fel på det. Det är här för att skina sitt ljus. Och andra vill gärna ta det ljuset ifrån det i brist på deras eget. Tala om för barnet att du har ingen skyldighet att ge det till någon. Låt andra hitta sitt eget ljus inom sig själva. Lita alltid på det du känner. Det är aldrig fel. Ingen kan säga att det du känner är fel. Ingen kan säga att du inte har rätt att känna det du känner. Det kan hända att du är liten i förhållande till andra, men det betyder inte att du är för mindre. Att du förstår mindre. Att du är värd mindre. Att du är mindre vis. Tvärtom. Din oskuld är din visdom och din största vägvisare. I din oskuldsfullhet bor din kärlek till dig själv och andra. Tyvärr har de flesta andra i din omgivning glömt detta. Försöker ta din oskuldsfullhet ifrån dig för att själva känna sig mer oskuldsfulla. Kom ihåg. Ingen har rätt att göra så.
Och alla har sin rätt att finna sin egen inom sig själva. Var inte rädd, lilla barn. Det finns ingenting att vara rädd för, förutom rädslan i sig själv. Du är alltid älskad. När du känner att du är detta lilla barn igen, och när du känner att du också är dess förälder, är du ett med Gud och universum. Du förstår vem du är. Du minns vem du är. Du förstår i din litenhet, din storhet. Du förstår hur mycket du har svikit detta barn genom att inte lyssna på det. Och det gör ont. Men i det onda bor det kärlek och vägen till frigörelse från det. Du förstår att du inte är detta som gör ont. Du är inte rädslan. Du är kärlek. Du är oskuld. Du är ljus. I denna kärlek kan all gråt, sorg och förtvivlan få komma upp, som har sin grund i att du glömt detta. Sorgen och gråten är det som frigör dig ifrån det du burit på. Sorgen och smärtan visar dig allt du burit på och som du nu kan släppa genom att gråta tills det inte finns någon gråt kvar. Smärtan säger: jag är sedd nu. Vill du fortfarande hålla kvar mig? Eller vill du släppa mig? Vill du fortfarande straffa dig själv? Eller göra dig fri? I förståelsen av att du inte längre behöver detta ligger den enorma kärleken till dig själv, i att du inte behöver, och att du burit på detta så länge. I förståelsen av att du inte tagit dig tiden till att lyssna på ditt inre barn och all den medkänsla du känner för detta barn i denna stund. I förståelsen av att du har straffat detta barn och varit så hård mot det. Ställt sådana krav på det. Inte trott på det. Inte lyssnat på det, inte litat på det, inte funnits där för det när det behövt dig som mest. Tala nu om för detta barn att du gör det. Tala om för detta barn att det är tryggt, att det är älskat och sett. Släpp all smärta. Gråt all gråt som finns inom dig, ända tills det inte finns någon gråt kvar. När du har gråtit ut all gråt inom dig, känner du dig som på nytt född igen. Du känner dig som det lilla barnet du är igen. Oskuldsfull, ren, trygg, mjuk och avslappnad och hållen av din mor.